USAs statsskuld är $32 billion. Det här är $32 billion. Det här är $32 billion. Vad kan hända om de inte betalar tillbaka? Behöver man ha panik? Jag förklarar. Säg att man vill bygga en bro i USA, men skatteintäkterna räcker inte, så man behöver ta ett lån. Inga konstigheter. De här lånade pengarna kan komma från Japan, Kina eller andra länder. Men oftast kommer de ifrån USAs centralbank, Federal Reserve. Men förutom att låna ut pengar till amerikanska staten har Federal Reserve, även kallat för Fed, maskinen som tillverkar nya pengar. Det är de som printar ut nya dollar i världen. Och nu kommer pengarna till amerikanska staten som bygger sin bro och så upptäcker de, hoppsan, vi har inte råd att betala tillbaka det här lånet. Då tar de ett nytt lån för att betala det och räntan. Och sen kommer de på att vi vill satsa på försvaret. Tar de ytterligare ett lån för det. Och därför har statsskulden ökat. Och det här beror på att USA spenderar mer pengar än de får in. Det är därför skulden ökar. Och om du vill undvika att bli som amerikanska staten, följ då Nordnet Sverige så slipper du ta dåliga ekonomiska beslut. För du lär dig massa grejer. Men vad skulle hända om USA slutar betala tillbaka på sina lån? Oj, då skulle det bli stora konsekvenser. Framförallt, andra länder skulle inte låna ut mer pengar. Federal Reserve skulle göra en enorm förlust. Men de har en möjlighet att trycka ut nya pengar. Så är problemet löst då? Nej, för att dollarn baseras på förtroende. Att USA ska betala tillbaka sina lån. Att det är en stabil valuta. Och ser det inte ut så, då kommer värdet för dollarn att kollapsa. Är det nu det läge för panik? Skulderna bara växer, de kommer inte kunna betala sina lån, dollarn kommer kollapsa. Nej, så enkelt är det inte. För ta till exempel USAs ekonomi, den växer ju också jättesnabbt. Det är lite som att ha 10 miljoner kronor i lån, det är jättemycket pengar. Men har man också 90 miljoner kronor på banken, då är det här lånet inte en jättestor fara. Men nej, såklart, det här är inte hållbart i längden. Förr eller senare måste politikerna se till att inkomsterna ökar eller utgifterna minskar för att få ner statsskulden. Men om politikerna misslyckas, om dollarn kollapsar, då är det en katastrof för världens börser. Men kan du skydda dig mot ett sånt katastrofscenario? Många analytiker lyfter fram framförallt guldet. Man kan säga att guld är som en typ av valuta. Bara att den har klarat sig både romarrikets fall, världskrig och än idag står den jättestarkt. Så nej, statsskulden är inte fantastisk, men man behöver inte ha panik. Men är man orolig kan man investera i guld. Och det enda som man behöver veta är att...